Börjar ni bli klara? Jag har redan rapporterat in. Ja, jag har lite till. Vad sa vi, B4 i dagarna? Mm. Stämmer. Ja, vad ska man sätta? Ska man dra på en dyk, eller? Plan, föreslår jag. Plan, okej. Okay. Flyga in lågt och så... Dra upp plan och så, okej. Okay. Det finns luftvärnskanoner på målet. Okej. Okay. Vision, ditt uppdrag blir att dra på dig elden då? Men vars fasen? Ja, det är den där. Den står på planen. Ja, men jag tror att jag vi har inga starpoddar. Hur mycket vill vi ha på bomberna egentligen? Spridning. Jag tror vi sätter ett stor spridning på dem faktiskt. Ja, just det. Vad kör ni? Vad ska ni köra? Jag kör 40. 40, ska vi säga. Ja, jag tror också jag kör det faktiskt. Jag hade tänkt mig 25, men lite mer spridning än önskvärd för. Ja, förhoppningsvis kommer vi in rakt över mål, så jag tänkte om jag ligger i mitten så kan ju tvåan ligga lite till vänster och trean lite till höger om själva målpunkten. Men redo att taxa? Trean är redo att taxa. Jag drar bara ettan vi väntar på. Ettan, taxa. Tvåan taxar. Det är taxar. Du ser upp min fina sida nu, Vision. Jajamän. Jag kan säga att de där hade då inga problem att få starttillstånd. De brukar inte ha det. Datorn är mer intresserad av att lyda ATC:n, så att datorn brukar nästan aldrig ha problem att få starta sånt. Men datorn kan också vara besvärlig med att få att starta av den anledningen. Precis. Alltså att försöka tajma datorns take-off med mänskliga spelare är oftast ett helvete. Framförallt i single player, då spelaren oftast vill ha företräde till allt och allt. Ja. Är det någon av er som har radarn igång? Nej, jag råkade tvärslå på den. Jag stängde av den pengar. Folk med radarn igång får inte starta. Så, bromsar på. Bromsar på. Nav på. Nav på. 3, 2, 1, där. Åh nej. Det har varit en nätverkseffekt. Du hovrade, du lyfte typ på 10 meter. Men nu är du ner igen. Kjuler roterar. Oh, vad hände där nu då? Redan så är den känslig. Men vad konstigt. Ja, den känns helt annorlunda. Det blir spännande. Jag kör efter inställningarna som finns i Chuck's guide och de har fungerat väl för mig i alla fall. Jag går ner på ettan. Zonet. Ska komma kraft här då. Hur låg inflygning ska vi satsa på? 100 meter. Så jävla högt.
Ni kommer ju efter när det brinner och sådär, så att ni behöver kanske inte ligga så... Varför kommer jag inte kapp? Jag är ju zon 2. Men du, har jag... Ja. Är du ställen ute? Nej. Okej, jag går ner till mil då. Jag har fattat 20 går ner till mil. Tänk också på att du borde ligga lite under mil också. Jag går upp till 3 en ett tag. Bränsle brukar ju sällan vara problem. Men du, den har blivit känslig, jävlar. Jag ligger kvar på den här kursen tills 3:an har hunnit i kapp. Jag har fattat. Jag inser att jag har hunnit kapp lite för effektivt. Kan jag använda finjustera med bromsarna? Nu kommer han också. Shit. Jag ser honom. Är väldigt svart. Då går vi in mot brytpunkt 2 då. Nej, vi väntar tills han kommer. Tills 3:an är i ordning igen. Svänger vi nu så kommer inte 3:an hitta oss. Men där är ni. Är navigationslyset igång och allt? Åh, jäklar vad det går ruckigt nu. Ja, där var... Ja, du ligger i alla fall min klockan 10. Jag hade det. Nej, jag ska se. Du behöver bara titta utåt vänster. Ja, där. Jo, nu kommer det. Ja, det passerar du under mig. Ja, yes. Jag hakar på dig. Så. Jag vet inte om det var en glitch, men det såg verkligen ut som att du verkligen stod på ändan i att försöka bromsa. Nu går jag ut mot brytpunkt 2. Mission, var försiktig. Banor. Ja, jag hakar på. Jag hoppas du såg det där. Nej, jag kollade på Erik där. Kolla lite efter rote 2:an också i det bussig. Erik, du ska vara väldigt glad av att du såg det där, men helt plötsligt ser jag bara liksom hur Vision glider fullständigt in i min flygväg. Och helt plötsligt så inser jag liksom att han är lite väl snabbt på väg in, och samtidigt måste ju jag hålla koll på personen som är framför mig, så... Ja, det är löst, det är så. Men jäklar vad det är svårt att komma i kraft, jag måste tippa zon 1 igen. Jag ligger bara 550. Ja, men zon 1 får man stötta mig ibland, det får man göra när man ligger i form. Alltså, snacka om att det känns som att vi blir lite ringrostiga, trots att vi inte flugit på... Bara för att vi inte flugit på några dagar, liksom. Så, nu ligger jag på autopilot på den här höjden, så nu ska det inte vara något konstigt. Jag skulle ha provflugit efter den här inställningen, känner jag. Den är extremt känslig just nu. Shoulder autopilot mot brytpunkt 3. Ja, jag lägger mig till vänster bak. Du ska inte ligga på autopilot till brytpunkt 3, du ska ligga i formation med mig. Nu. Alltså, jag skulle ju göra det, men det är någon jävel som har snott min plats. Är det det? Är inte okej. Okay. Ska vi ta bita, eller? Ska jag gå höger? Nej, du ska inte sakta in, du ska inte sakta in, du ska inte sakta in! Nej, men jag gör inte det. Bakom dig. Oj. Fan, vad ni bromsar då? Nej, jag ligger i konstant hastighet. Jag lägger mig till höger. Alltså, din senaste fartutropning var max mil, så då höll jag mig till det. Jag sa 550 på mätaren. Ja, jag är säkert. Jag är till och med uppe i 590 nu. Kan jag inte bara skjuta ner Vision så? Jag slår av belysningen. Jag fattar att Shooter slår av belysning.
Nej. Man ser direkt att ni... Vision under dig, typ. Okay. Sakta ner och så ja. Går ner lite. Ja, jag sakta ner. Det där med belysning är inte... Jag måste fan mappa de knapparna, tror jag. Oj, vad högt det är. Du avtecknas väldigt fint mot himlen, Vision. Ja, det är en fin soluppgång. Eller vad var det? Var det sugen då? Jag... Nej, jag... 8 på morgonen. 8 på morgonen var jag. Nu måste jag efterfråga shooters intentioner här. Höger eller vänster? Ja, höger. Okej, eller? Jag går in till höger om yes. Airfix. Okej, ta vänster. Fan, vad är det igång i raden? Tjur har visuellt på brandklockanet. Tjur låser i höjd och saktar in lite. Det här skulle ju kunna gå hur dåligt som helst, känns som. Med tanke på hur... annorlunda planet känns för mig just nu, så... Vi ligger en väldigt spridd flang vi här nu, så... Ja. Ja, lite innan andra världskriget här i taktikstatus. Ja, men nu... Detrimento Sumus, efter en dag med tur, ja, så är det kul att se på den alternativa Viggen-gruppen. Jaha, alltså det är lite som när jag en gång gick i en skola som hade ordet medbehandling i. Väldigt bra behandling måste jag säga så här i efterhand, men jag tyckte det var inte kul då. Flyger han DCS också nu? Nej, han flyger en annan simulator. Ja, jo, jag vet den där på det är han som är. Jobba med dem på Malmö. En lite sämre simulator. Ja, typ. Nej, men jag tänkte... Det är mycket, handsken mycket är kastad. Ja. Vi får se vad Danne har för comeback på det. Jag väntar med spänning på ett mer eller mindre flame war här nu som kommer starta. Men det finns ju inget track IR till den. Nej, just det. Jag flög faktiskt Novel Air Strakens simulator i Gävle. Och där hade de löst det genom att... För det första var det hela relativt omslutande. Men också, om du tittar i backspegeln, då hade de satt upp en liten miniprojektor som avhandlade backspegeln. Det var jävligt coolt faktiskt. Och när jag följde in landningsstället också. Det var extra coolt. Så kände liksom en bump. Så då hade de faktiskt modellerat det, vilket många drakenpiloter i början tydligen inte ens reagerade över, därför att det var liksom så vant för dem att det skulle hända. Jag vill bara meddela att jag har uppnått perfekt trim. Detrimentosumus säger bara, jag hör dig Erik, så jag kan bara anta att någonstans så är det gruvlig hem som planeras. Jag skulle vara väldigt försiktig om dina prisbelönta IPMS-modeller i framtiden, säger ju bara det. Men att han vill stjäla min fina jaktviggen. Eller förolycka den. Alltså, han vill ha den på sitt kontor säkert. Ett riktigt manligt flygplan på Saab för en gångs skull. Min tid räknar sig 130 sekunder till nästa mål. Och det är nästan så jag ser vad du har för nummer på vingarna. Lite för... Alltså så länge inte ryssarna ser vad vi har för nummer på vingarna. Det känns lite som att det är en sån där grej vi borde ha skrapat bort innan vi lyfte. För att förneka fienden information.
Jag tänkte faktiskt vid tillfälle göra nya texturer där de där är övermålade lite slarvigt. Ja, just det. Oh, jag har perfekt formation med dig nu, tycker jag. Personligen, om jag får tycka så. Ja, det ser rätt bra ut. Är det shooter som är lite vilse där borta? Jag är inte vilse, jag ser er helt och hållet. Det är bara det att när Eriks bomber faller så vill inte jag ligga i hans kölvatten. Nej, nej, men det är ju bara, det är lugnt. Jag accelererar ifrån er när det är dags. Så, då är det alldeles strax B3. Åh oh, nej. Jag var ute och tog bilen. Så. Då går vi in mot B3. Jesus, det var brant. Och ner på låg höjd. Jag får något. Så nu är det every man for himself. Okej, okay. Då gör vi så. Och så går vi upp i hög hastighet, eller? Ja, vad är det? Mach 09 eller något sånt där, va? Oj, den B3 är nära. Hur långt är det mellan 3 och 4 ungefär? Nej, det är bara någon halv mil typ. Right, min navigationsdata är inte världens bästa just nu. Målpunkten verkar ha skjutit tack vare vår lilla flygning där tidigare, men vi får göra vårt bästa. Så, går mot M4. Jag måste sätta ANF. ANF. Nej, det verkar funka. Bra. Oj, är vi redan här? Bomber fällda. Nej, jag missade. Jag har inte fällt den. Jag måste gå om. Omtag. Fan också, du fällde för tidigt. Jag lyckas slå över till jaktrobot, så jag har lyckats få iväg en jaktrobot och inte annat. Ja. Jag kommer runt. Jag kommer också gå runt. Men jag har i alla fall visuellt målet, så alltid något. Svaren där. Där. Okej, okay, går igen på nytt. Vadå, har inte du fällt alla dina bomber? Ja, alla bomber kvar. Jag får inte iväg mina bomber av någon konstig anledning. Alltså vanliga bomber ska vara inställda på plan, eller hur? Ja. De är inställda på plan. Jag får inte iväg dem. Och så de fälls inte. Ja, fy fan. Jag gjorde snygga kratrar på vägen fram till. Nej, det där var ingen bra fällning. Och man kan ha siktlinjesindikatorn på ANF, eller hur? Ja. Där, nu går de iväg. Jag gick för långt. Ja, bra träffar. Shooter registrerar bra träffar i målet. Jag går mot femman. Värdelösa träffar för mig. Vad arg jag blir. Shooter går mot femman. Ja, det var värdelöst. Jag tror att mitt problem var att jag försökte fälla bomberna i planflykt och inte i en dykning. Men så fort jag gick in i en dykning så hade jag inte, så gick de iväg. Jag lyckades fälla dem i planflykt. Då har jag inte en aning om vad som kan vara fel. Det är bara att man får inte röra på sig samtidigt som man flyger. Man måste verkligen flyga rakt. Mm.
jag tror jag blev lite desorienterad över hur nära det var. Alltså jag var inte beredd på att den skulle dyka upp så fort. Även fast jag tittade, alltså man såg 5 km, men 5 km är typ under siktlinjesindikatorn nästan. Ska vi testa att köra om? Nej, men vi kan väl ladda om i så fall. Ja, jag föredrar i så fall att vi laddar om och anfaller målet igen. Ja, inte att vi kör om uppdraget. Nej, precis. Det är vi ju levande. Att köra om uppdraget bara för att vi inte fått det resultat vi vill ha, det tycker jag är lite fusk med tanke på att allting förs vidare. Så då är det bättre att vi istället bestämmer oss för att vi ska genomföra ett nytt anfall. Okej. Okay. Ja, men gör vi testar. Då riskerar vi ju ändå flygplanen, så att säga. Ja. Ja, men det blir lite rollspel. Jag tänkte, det här, hur är det man ställer in den här banagräns eller där? Visst är det någon kod för vår bas? Ja, men den behöver du ju bara trycka på mål så är den inmatad redan. Ja, den, ja, just det. Just det, ja. Just det, då trycker vi den, tror jag, så här. Häcklar, var den där nosupptrimmad nu när bomberna är borta? Ja. Ja, samma här. Jag trimmade också om för bomblast. Så. Tjugo befinner sig 3-5 från B5. Ja, jag är en mil framför dig ungefär. 900 km i timmen. Jag är lite långsammare, men inte mycket. Så, då bryter vi av här, tror jag, ska säga. Nej, men det var lite surt att jag råkade komma åt fel knapp och få iväg en Robot 24. Det kunde varit värre, den kunde ha träffat någon av er. Jag såg någonting gå iväg, jag tänkte ropa liksom. Jag började fundera, har de luftvärnsrobotar? Men det hände ju ingenting där, alltså det var ju ingen eldgivning. Det kanske något lite blurande i det. Det kanske tog skyddet att börja med. Visuellt på en Viggen som rör sig mot land. Det är nog jag det. Jag kan tända belysningen. Ja, jag har redan belysningen tänd, men jag rör mig mot B5. Ja, det är samma här faktiskt. Jag tänder också belysningen. Fortsätter mot B5. 10 km kvar. Jag kan testa. 5 km. Dock så är jag ju väldigt mycket för att alternativa Viggen-flottiljen blir vårt officiella teamnamn om någon. Jag tycker faktiskt om det nu när det har växt lite på mig. För det sammanfattar vad vi gör så himla väl. Ja, Airfix på final. Lång final. Nu står vi till landningsläget. Jag går över till landningsläget, trean. Shooter har visuellt på Airfix. Har vi lyxen av en upplyst bana eller hur blir det? Vi ska se. Eller tror jag vi har väldigt mycket lyser rakt framför oss igen just nu. Så mycket lyser så att min kvarvarande robot gärna vill sticka åt i hållet. Shooter fäller ut ställ och kommer in efter Airfix.
Airfix, du kör en overhead break eller? Nej, jag tänkte jag går direkt in. Där. Jag måste nu göra en break. Jag har banan i sikte nu. Kom lite fel. Jag ligger också lite väl högt upp inser jag, men jag kan nog konvertera rörelseenergin vid närmare eftertanke. Hoppas jag. I alla fall. Jag ser en passera. Ja, det är inte jag. Jag ligger efter dig. De är inte sådär jättevälkomnande med lysen. Nej, nej, men jag har visuellt i alla fall. Jag ligger bakom dig nu. Ställ ut. Behöver nog lite mer angle of attack, men lite mer gas, men resten ser bra ut. Försöker få visuellt på dig, shooter. Jag ligger såhär. Några 100 meter från banan, om ens det. Ja, då går jag in. Alltså, jag är på väg ner, så. Ja, ja, jag går in. Jag fick nere. Så det, du kan absolut påbörja inflygningen. Kör du nere. Revisator igång. Så är det just att försöka kämpa mot den där reflexen att när reversaden har gått igång så är det ju så jäkla viktigt att man gasar när man vill bromsa. Mm. Det är en sån där intressant effekt. Men Shuri är nere på marken i alla fall och du var klar att landa vision. Vad sa du? Jag fick av banan. Vision på final. Shuri kommer vara av banan om bara någon sekund, så... ignorera det, du kommer kunna landa. Hej, Airfix. Hallå. Chatten är ju härlig. Vad är det för miffon som parkerar bak och fram? Ja, jag tror aldrig vi har lärt oss att parkera riktigt. Det verkar som det bara var en som kom hem ifrån det där uppdraget som de flög på. Oj då. Så är den här jäkla... Alltså egentligen, man skulle nästan vilja landa efter första taxiavfarten, för det tar ju evigheter att rulla dit. Här. Punkteringar eller grejer. Nej, jag kan inte ha. Fan, har det bomber? Tro mig, du märker om du har det. Om det helt plötsligt börjar vara väldigt mycket ljusare kring ditt flygplan, ja, så antagligen en punktering. Om du tänker dig nu tändas 1000 juleljus, då tänker du som att det finns ett tomteblås i närheten. Ja, jo, jag har sett det på dig. Ja, men det är därför jag informerar dig om hur det ser ut. Jag har gott om erfarenhet. Ja. Men jag är faktiskt rätt glad över den där landningen. Den där landningen var inte fel alls. Ja, det är bra.
Den här parkeringen var dock lite väl hafsig. Så ja, det var min med, men... Ja, alltså jag försöker ju... Så, då ska vi korrigera lite saker. Fixa... Shooter fixar beväpningen först och sen bränsle sekundärt i väntan på Vision. Men jag kommer behöva fylla på bränsle med tanke på att jag ligger på någonstans runt 50%. Ja, det är tanken också. Ja, jag ligger på 100% nu. Jag ska bara se till att de hänger på bomberna alltså. Ja, det här är lite svenska flygvapnet turnaround time ändå. Jag tar bort mina robot 24 och så får det bli bränsle ovanpå det. Jag menar, det är inte lönt att de ger mig ytterligare robot 24 att skjuta iväg på ingenting. Men jag lever ju upp till mitt call sign i alla fall. Vars är rearming? Jag hoppas det är ryssen ni bombar, för synd vore ju om eran aktion hjälper Putin ta tillbaka landet. Putin, han är ju bara KGB-agent i Ryssland. Nu är det faktiskt Bordovien vi bombar. Jag svarade Putin, vi har nolla med KGB med vår aktion att göra. Våra landningar är godkänt i alla fall. Av vem? De håller av den enda person som har den erfarenheten att yttra sig. Måste man återkalibrera CK:n eller? Kan det bli någon avdrift? Ja, det kan det bli. Man får inte ha den mer än 2 minuter på marken helst. Okej. Jag slog över den till beredskap. Så. Man behöver inte trycka in 90-99 igen och så. Nej, jag tror inte. Jag brukar göra det i alla fall för att liksom nollställa. Det brukar faktiskt fungera ibland. Ja, jag tror inte den har drivit bort. Men du, Shuru stänger huvuden snart uppe på 100%. Sista siffran där, om man har den på aktpost, ska väl vara avdrift i kilometer, tror jag. En i så fall. Det är två. Kan jag testa vad som händer om man kör? Ja, okej. Okay. Ja, det ska vi se. In. Så. Och så. Shure är klar för att taxa. Bomber, inga robotar, full bränsletank. Ja, då väntar vi bara på trean. Tre är klar. Taxa ut igen. Ettan taxar. Tvåan taxar. Trean taxar. Jag glömde ställa om siktlinjens indikatorn. Så vi får hoppas att saker och ting inte har förvärrats, men det borde inte vara något problem med den saken. Hur kör ni den här brytaren under klockan, den här som är radarhöjdmätare och LD?
Jag står på LD. Jaha, ni gör det. Men det är väl bara, den går väl automatiskt över till radarhöjdmätare på... Ja, den visar ju höjden. Jo, det gör den ju. Tvåan är position. Tre position, går till nav. Kör du klar i nav. 3, 2, 1, 0. Roterar. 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 Uff. Hamnar bakom. Shooter fick... Åh, vad jag får kast! Oj. Livsfarligt bara. Ja, jag fick också kast från Airfix, så du, gott sällskap där. Jag går ner till ettan på sprängkammaren. Perfekt. Shooter ska passa på och ta en titt på sitt navigeringssystem. Så, nu borde... Sorry, Airfix. Jag råkade slippa förbi det, men jag går ner i max mil tills du har passerat. Alltså, den verkar inte vilja gå automatiskt. Jag måste sätta manuellt. Vad går vi mot? Tvåan, eller? Ettan. Den här gången här borde vi för sig försöka bryta i tid, så att säga. Ja, är alla med, eller? Jag är med. Jag har er visuellt. Jag är uppe klockan 9. Jag ser dig. Jag har också Airfix i sikte. Airfix, du kan stå över till Maximil nu. Så att du inte kommer för långt fram. Så, där lämnar vi. Snart. Ja, då går jag ut mot B2. Ja, nu ställer den om automatiskt. Haka på i svängen. Jag minns ställde ju om till E1 av någon anledning. Men jag ställer om manuellt till B2. Det brukar väl indikera att man är i någon sån här uppdateringsläge, va? Tror jag. Möjligt. Jag och CK37 är inte vänner. Alltså, jag har tappat bort ettan. Jag är klockan 3. Yes. Okay. Jag ställer min trackajardo precis. Där, okej. Jag har det. Okej, ska vi... Vision! Ja, men nu har jag läge igen. Nej, men fortsätt on mission bara. Fortsätt on mission. Ja, vi kommer ju gå ut på rökkurs nu, så... Där, tjusigt. Nej, men jag är tillräckligt van att flyga utan track IR, men det känns fortfarande som någon har limmat fast ens huvud. Ja, men fick du så där nu? Det var ju skitläppigt, alltså. Det var inte kul. Men alltså jag flög ju i princip ett helt år in utan att tacka jag, så jag betraktar mig som lite mer van på ämnet. Ja det blir... Lite synd för videon också, därför att vi tacka jag gör så mycket för tittarna. Ja, att det gör. Jag håller flickvännen på att mobba mig för att vi är så dåliga. Skärpa er! Alltså, ni får träffa mera bomber den här gången. Ja. Alltså det må vara att det tog mig några försök att få iväg bomberna, men mina bomber träffade. Era framgångar är mina framgångar, mina misslyckanden är era misslyckanden, okej? Okay? Så är det. Hon måste ju vara nöjd med att vi kan flyga hyfsad formation idag. Ja, det ser ju rätt bra ut faktiskt. Tack.
Jag tar ut lite mer åt höger så att jag inte hamnar rakt i jättelåst. Mitt navigeringssystem är fortfarande bäng. Så jag får förlita mig på visuell navigation. Ja, mitt verkar vara rätt okej. Okay, så att... I form av att faktiskt följa efter. Alltså jag tror att jag tror faktiskt att det var... Jag tror att en del av problemet är att... Jag tänker så här att om vi kommer fram dit och jag inte hittar målet utan navigationssystemet... Målet lär utfri röken helt mycket. Ja. Nu, men om det är så att man inte kommer in rätt, då går jag över till dyk och så går jag upp på höjd och sen gör jag ett dykanfall. Nu har vi ju varit där en gång, så nu har man ju bättre koll på målområdet också. Ja, det är ett rätt stort målområde. Det är inte som några fordon på en väg, vilket vi ska hålla tyst om. Ni har ju fått spaningsbilder dessutom. En SF-37 har ju flugit lågt förbi där igår kväll och plåtat. Och en spaningsstrategi kommer flyga förbi där igen och ta mål. Den har redan tagit bilder och postat dem. Det sorgliga resultatet i mässan. Den skickas med MC-ordonnans. Husplana. Eller vad hette de? Nej, Husaberg var det fan. Husaberg. Minns du dem? Shooter ligger lite pyrt till i formationen, men korrigerar. Jag såg det, det låg jättesnyggt där och sen helt plötsligt så... Lite för snabbt. Ja, det är som att man får ståpäls alltså. Speciellt med den här solnedgången alltså. Eller soluppgången. Ja, jag släcker ner. Åh nej, nu har vi där igen. Öppnat. Shuru släcker också ner. Behöver inte släcka ner om du inte vill. Nej, men jag har släckt. Jag hade en god trim, så att... Ja, just det, jag är något lättare än vad ni är med tanke på att jag inte har några hjärtrobotar ombord. Just det. Vad var det du tog istället? Ingenting, man kan inte hänga något annat än robot 24J. Alltså, det är lite intressant just på de här yttre balkarna som robot 24J hänger på. Därför att det krävdes AJS-uppdateringen innan robot 24J kunde hängas där på attackviggarna. På jaktningen så hade man justerat det tidigt nog, men under den längsta tid så var AJ-37-erna, det enda de kunde hänga där, det var Robot 28. Och Robot 28 var fullständigt skräp. Det var liksom, de flesta piloter flög hellre utan robotar än var Robot 28. Och det är faktiskt lite tråkigt att de inte har lagt till Robot 28 till Viggen bara för att det vore roligt. För attackviggarna skulle ju som sagt bära Robot 28, men det gjorde de aldrig för Robot 28 var så dålig. Alltså påminn mig, vilken var det? Var det en hemmagjord variant eller var det inte någon Falcon? Nej, det var Falcon. AIM-4 Falcon. Robot 27 var ju också AIM-4 Falcon. Den fanns på drakarna och den var radarstyrd. Men den var åtminstone lite bättre. Ja, det var ju någon sån här, det var väl någon variant av deras. De hade tagit fram en kärnvapenbestyckad Falcon. Oj, som var någon sån här Super Falcon. Och det var den svenskarna tog fast utan kärnvapen då. Men den roboten, alltså nu kan jag bara jämföra med en annan simulator, men i den, eller i flygspel, inte simulator, men där så är den roboten faktiskt rätt hyfsad, men man måste fortfarande liksom leda roboten. Då kommer vi upp mot B3, så då kommer jag dra på och gå ner. Uppfattat, dra på och gå ner. Dra på, höger, gå ner.
tjusigt. Alltså förlusten av Trackajar märks av, men... Vision, tänk på att jag ligger under dig nu. Shit. Jag har fattat. Jag är helt kokobello på... Satan, den ställde inte om automatiskt. Där, ska jag se där. Jag gick in på full fart för fort. Jag går in i anfall, har solen i ögonen däremot. Där, nu jävlar. Jag har gått läge, tror jag. Tjur, jag har tappat visuellt på målet. Jag går över till dyk. Tjur, går över till... Uppfattat. Jag är beredd att inspektera resultat. En träff fick jag i alla fall. Väldigt mycket skog är nu borta, Vision. Jag ser den här, de var sena. Satan, ja. Jag väntar Airfix anfall och sen går jag in som nummer 3 då. Airfix? Yes. Anfallet är ditt. Jag går ut till havs för att lägga mig utom räckhåll för luftlandsrobotar. Se till när du har gjort ditt anfall, så. Man befällde. Jag uppfattar att jag ser dem. Rakt över plattan som ligger in mot land. Jag uppfattar att shooter ska bara... Yes, shooter har... Jag går ner på... golvet. Tog låg höjd. Hemåt mot beten. Tjur ligger i plan. Jag brassar på, sparar inget bränsle. Fäll last. Ja, varför lyser inte den förresten? Eller det kanske är för jag gått över till nav. Bra träffar. Transonisk. Nej! Det var nära. Fan. Fick en sån mörk attack. Shuru går ut över havet. Jag kommer ligga på full burn tills dess att jag är feet wet. Jag skulle bli väldigt förvånad om det där gänget vill försöka använda den där helikopterplattan, om man ska vara helt ärlig. Airfix kommer mot B5. Shur ställer in centralkalkulatorn 37 på B5. Alternativa Viggenflottiljen. Eller? Mer eller mindre. Läste du Detrimentusubens senaste kommentar, eller? Nej, men jag gissar att han har kommenterat någonting syrligt med tanke på att du garvar. Han skriver... Bäst hittills. Fin soluppgång, eller är den på väg ner? Är det morgon eller kväll? 2. In över målområdet. En fäller inte. En tredje spontant skjuter en IR-robot in i luftrummet med sitt eget förband. Don't ever change. Jag vill för ordningens skull rapportera att jag under båda anfallen visserligen krävde lite mer tid på mig, men fick in goda träffar båda gångerna.
Let the record state när bomber träffade målet. Nu ska jag bara landa också. Det är där den äkta utmaningen ligger. Jag är 10 km från B5. Shooter är 40 km från B5 förutsatt att mitt navigeringssystem är att räkna med just nu. Tre startar kaffebryggaren. Låter bra. När vi kommer fram. Shooter inser att han kanske behöver sakta in lite. Jag ligger för någonstans runt Mach 8,3 och det kan vara lite 0,8. 8,3 är det. Det är inte dåligt för en Viggen. Nej, det är ju inte det. 0,8, vilket kanske är lite väl snabbt. Vi känner banan i sikte, går in på final. Jag har också rätt dåligt med bränsle, inser jag. Jag har gott om bränsle. Jag är på 35% och jag håller på att bränna av lite. Jag har 46% kvar. Ja. Alltså jag brände så mycket under anfallet så. Det är faktiskt lite intressant. Just bränsle är en sån där grej som jag sällan till aldrig har ett problem i just Viggen. Nej, precis. Couple ready. Dodge 3-1 inbound. Ja, där hade vi Airfix i alla fall. Han var lite högre upp än vad jag var. Jag tar rygg på dig då, Airfix. Yes. Du borde känna dig trygg med det efter senaste landningen om inte annat. Shooter har visuellt på banan. Airfix på lång final. Visuellt på Vision. Shooter fäller ut ställ. Och där landade Vision. Vision nere. Jag reverserar knappt ens för att det är så jäkla mycket rullyta här. Airfix verkar gilla att störa upp luften för mig märker. Det är det här som är anledningen till att jag inte ens bemöder med att begära landningstillstånd.
Ja, visuellt på... Shooter? Ja, där gick just det. Där fick ner shooter på snygg final. Den kan vara snyggare. Så låt oss göra den snyggare. Det var faktiskt lite förvånande. Jag insåg hur mycket korrigering jag behövde göra och gjorde den väldigt, väldigt fort. Vill du höra något roligt? Du är död. Nej, varför jag... lampan fällas, tändes aldrig. Jag har en bomb kvar. Snyggt med en armerad. Ja, det här blir spännande för De kommer tycka om dig på armeringsplattan om inte annat. En ynka. Fasen, alltså. Jag är lite nyfiken av att veta hur det står till med min bränslenivå egentligen. Alltså i procent och inte bara i liksom... Jag tror att jag ligger någonstans ner på 20% bränsle. Och hur det har du bränsle 24, varningslampan tänd ner till vänster. Var ja. BRA 24. Mm. Ja, då har du ont om bränsle. Över 30% ändå. Pia undrar om vi inte sköter oss när hon är borta. Jag tycker att vi har skött oss. Två landningar var som båda gått bra. Shure har fått in träffar på målen båda gångerna. Var lite dåligt med bränsle. Sen att förbandschefen inte behöver veta att jag plockade på fallskärmar på bomberna andra vändan. Det är någon annan sak. Så att jag hittar precis min plats också. Otroligt bra. Tjur, tack så till plattan. Ja, hörni. Beväpningskillar, nu får ni... Gud, stå i. Ja, det kommer ju bli kul att vi måste parkera nära dig också. Kan vi springa väldigt långt bort innan de försöker ta bort den där bomben? Liksom springa till nästa skyttegrav åtminstone. Kanske. Du kunde ju dumpat den över havet förstås. Ja, men jag såg det inte förrän jag hade landat. Jag såg ju för sig att lampan inte hade tänts, men ja. Nej, precis. Du hade ju till och med. Har den inte tänts så är det inte fälld, Lass. Kan jag testa fälla nu? Nej! God damn it! Jag är lite sugen. Kan vi inte göra det efter vi är som nöjda och klara? Då ska jag fan testa. Oh god no. Shure ska bara stänga ner planet och springas. Fan. Ja, jag tror jag stänger duven igen. Det här blir spännande. Nu har ju ingen... Om jag tar ground power kanske. Jag tänkte jag har ingen ström. Eller går... Nej, jag har ju batteri i sig. Shure tar kassetten och springer som med helvete innan någon får för sig att ner en bomb. Åh, herre jävlar. Helvete. Det är till när ni... När jag kan testa. Fuck my... När jag säger att den ljuger för mig. Fäll du? Okej, okay, ja, vänta, jag ställer i... Du kan fälla med weight on wheels, men... Nej, kanske inte. Ja, vi ser väl vad som händer. Jag provar. 3, 2, 1... Nej. Säkert tryckt svenskt system. Testa nödfällning då, det som händer. Just det, det är den där, va? Just det. Det gick!
Ja, nu, nu får de bära iväg. Nu kan de bära iväg med grejerna. Nej, de försvann och så såg man hur ditt flygplan lyftes någon centimeter. Nej, men vad jag svor över var faktiskt det faktum att sista delen av min inspelning försvann. Nej. Nej då. Men det var liksom inte kritiskt, utan det var bara sista delen då vi landar. Då vi landar andra gången. Men jag var lite orolig över att jag skulle behöva streamrippa från Twitch, vilket jag inte riktigt såg fram emot att göra. Men jag kommer inte behöva det, utan inspelningen finns, bara det att den slutar tidigare än vad den borde göra. Men det är efter andra landningen, så. Eller vinner kör uppdrag 4 också? Alltså jag tror jag är nöjd.